Hejsan! Idag ska jag göra ett kort. Jag har nämligen fått beställning på ett kort som ska gå i grått och vitt. Där har vi lite papper från Reprint, lite grå blommor och sen har jag lite Liquid Pearls från Ranger. I grått och vitt, vet inte riktigt vilken jag ska använda. Lite dies har jag. Tin Lids från Tim Holtz också. Och sen har jag en poinsetta julstjärna från Dawn Bibby som jag tänkte jag skulle använda. Och där ingår då lite svirvlar och lite löv och sånt där. Men jag tror nog att jag stansar ut allting i vitt och inget grönt. Jag tror det blir snyggt. Så då börjar vi. Då har jag mina mönsterpapper. I storleken 2,5 gånger 5 1/4. Och den biten är 2 3/4 gånger 5 1/4. Och så har jag en kortbas som är lite större än 5 1/4 gånger 5 1/4, så det är alltså fyrkantigt. Och jag tänkte ha texten där och så tänkte jag ha den andra så. Men innan jag limmar ner så tänkte jag ta min tuschpenna och dra ett litet svart streck runt om själva mönsterpappret. Istället för distressor. Så man kan ju göra hur man vill med. Om man använder Tim Holtz distressdynor eller om man raspar kanterna. Så tar vi här. Jag tycker det är rätt snyggt med svart tusch. Men det får en liten känsla att det är lite kardstock bakom mönsterpapperna. Så det blir lite djup. Och sen har jag lite utav Skaparlossens bokbindarlim. Sätter vi det. Jag tar inte så mycket. För jag vill inte ha att undersidan ska bubbla. Då kommer det till synas på insidan av kortet. Och så limmar jag ner det med en liten kant utav kortbasen runt om. Filma med en ny kamera. Så vi får väl se hur det här blir. Och så var det då dicen. Den här blomman som jag skulle göra. Och jag lägger den på en bit. Där det är inte riktigt kardstock. Det är mixed media papper. Jag hade en bit över. Så lägger jag den så. Sen tar jag mina plattor till min Big Shot. Och lägger dem där. Och sen lägger jag en ovanpå. Och sen kommer jag till att köra den igenom min Big Shot. Och för er som inte vet vad en Big Shot är, så kan ju jag flika in ett litet foto. Det är en maskin där man kan stansa ut olika saker. Jag går och gör detta här och sen kommer jag. Så. Och detta är en gammal musmatta. Som jag brukar använda när jag gör blommor. För att få dem lite mer känsla av 3D.
så vänder jag på dem. Och sen har jag en sån här med lite mjuk rund ände, så tar jag så här lite. Eftersom detta är ett kort som jag tror ska skickas, så vill jag inte göra det för högt. Och så gör jag så att ni ser bladen har blivit lite skålade. Så det inte blir riktigt platt. Och så kan man dra lite så här, eller så använder man den och gör så med. Och sen gäller det då till att limma ihop de här så att de är lite lite off, man sa så. Så man ska inte sätta alla bladen på ett ställe. Så ser ju inte blommorna ut heller. Så gäller det att hitta något bra. Där. Så tar vi nästa. Sen tänkte ju jag att jag skulle ha lite mer. Det var ju 4 löv och 2 svirblar till den dicen. Men jag tänkte att jag skulle stansa ut lite av Tim Holtz, de här Garden Greens heter de väl. För jag tycker det kan vara snyggt att stoppa dem lite här och var där det behövs. Så jag gör samma sak med de dicen, lägger dem på vitt papper och kör igenom min Big Chat. Och så återkommer jag. Så då har jag stansat ut. Och jag stansade ut lite i pappret som var över där. Och runt kanterna, även på de vita och även lite på blomman, har jag tagit med någonting som heter Attic Dust. Ingrid Bolme. Bara för att det ska bli lite skugga. Så egentligen syns det inte så mycket. Men bara det är lite på kanten. Och så tänkte jag att sån här ostduk är ju aldrig fel. Det blir liksom om man gör så här och sen sätter blomman ovanpå, så händer det mycket. Men den här kanske var lite för stor. Kanske bättre att ha en annan bit här. Den kanske, så kan man liksom forma den lite så här, dra i den. Se här, man sätter den där så. Ja, men det blir bra. Sätter vi lite som sitter på plats i alla fall. Och sen tar jag blomman. Och den sätter jag faktiskt på en sån här 3D-tejp kan man väl säga. Så blir den lite upphöjd. Vi ser här. Så där är någonting. Men det blir bra. Så. Då var det klart. Jag väntar med de här gräblommorna. Det är inte säkert jag ska ha dem. Och nu är det då till att liksom, jag är ju gärna så att jag sätter dit först för att sen ser jag vad som jag tycker känns bra för ögat.
ska ha en liten grå där också. Så här håller jag på med tills jag är nöjd. Och sen gäller det att komma ihåg att sen ska man ju sätta dit lite såna här pärlor och kanske något glitter eller något sånt där. Så det är inte klart bara för att man sätter dit de här. Så hittade jag faktiskt lite fler, lite bling från Prima. Det är en kollektion av papper som heter Sweet Peppermint som Frank Garcia har gjort. Det är guld och silver. Den är ju jättesnygg där tycker jag. Sen har vi de här också, Cartograph. Jag har sparat dem jättelänge. Alltså en grå är inte heller fel. Är det tycke och smak detta här? Jag tror det får bli den. Jag har Liquitex Matte Super Heavy Gel. Det är ungefär samma sak som Fina Bärs 3D Gel och Heavy Body Gel. Men jag tänkte jag sätter den lite här. Den känns lite glansig. Under till. Så, och så sätter jag dit den där. Så att den verkligen blir där. Och att jag inte ångrar mig. Jag tar nu vita såna här pärlor. Känns det. White opal. Då sätter jag lite överallt, tänkte jag. Några stora och några små.
Det jag kanske tänker på här är det att jag fyller liksom lite tomrum. Och så håller jag mig ändå runt om. Ser plötsligt här lite tomt ut. Ser någonting. Det svåra är nu att låta bli att röra på detta här så att man smetar ut det här vita. Sen finns det något som heter stickles. Det ser ut ju vara samma, men det här är alltså blir pärlor och detta här blir glitter. Så det är glitter i lim kan man väl säga. Så det tänkte jag ta lite på bladen eller på blomman. Inte överallt utan bara lite sådär. Ni vet när det är frostnypet som det heter så kan det sätta sig på ytterkanterna liksom på saker och ting. Den har fått ta slut. Det är nog som jag hade tänkt mig faktiskt. Det är inte alla gånger det blir det. Och sen när allting är torrt så kan jag stämpla någonting på insidan. Eller så låter jag bli, för många vill skriva sina hälsningar själv. Och sen stämplar jag min stämpel gjort av Marie på baksidan. Och sen är det färdigt. Jag ser nu att min kamera håller på med något konstigt med fokuseringen, så jag hoppas verkligen att den har skött sig tidigare i videon. Ny kamera. Svårt att få det till att fungera. Men detta var vad jag hade att visa er idag. Tack för mig. Hej då!